3322 eh, Nej, 3320 Matematik 2b Matematik 2 C. Eller i 2a 3176 I 2c 3302 eh, Beräkna avsnittet mellan punkterna 2 och 3 Där är den 10 9 Där är den. Eh, för att räkna den Avståndet alltså, så har vi d. Så gör vi d och nu då. Oj, ni ser inte det. Så tar jag gul. den som är lätt att se. D a säger jag för att det ska vara eh, a delen. Då. Lika med ruten ur. Så, då har vi x då, fyllnaden mellan x och 10 minus 2. I kvadrat och där adderar vi med då. Vi började med 10, men ingen betydelse. Men Det är lika bra för att 9 minus 3 i kvadrat. Så har vi roten ur av... Vad får vi? 8 eh, så får vi 64. 6 får vi 36. Så har vi 100 eh, så får vi 10. För A är det 10 eh, längdenheter, säger det. Tar vi en annan penna. Kanske prova den här. D, B är lika med rutan ur. X då. Skillnaden mellan X och 7 minus 2 i kvadrat adderar den med och jag skulle, okej okay, då. 7, ah, nej, 2 negativ 7. 2 negativ 7. Någonstans här nere. Och sen 7, uh, 5. Där är det. Och det måste vara längre än den första. Okej, okay. vad får vi? I, så 5. Minus negativ 7. I kvadrat. Så har vi rutan ur. 5, det är 25. Och sen 5 plus 7 är 12, 144. Så har vi ruten ur 169 som är 13 d b, b Ska vi gå vidare? Eh, var är vi? Så här är vi. Okej. Okay. dc är ruten ur det är negativ 2-0, negativt Här är vi. Och den andra, 1 och 4. 1 och 4, 1 och 4. Där. Så. Så har vi rutan ur x först. Så har vi negativ 2 minus 1 i kvadrat adderar det med in nu. Eh, 0 minus 4.

Jag har inte den i här nu, så ni, vi får vara negativ 10 minus negativ 2 i kvadrat. Eller lite längre plus. I nu då, negativ 20 minus negativ 5 i kvadrat. Så har jag negativ 10 plus 2, det är 8. Så ruten ur 64, den första. Sen vi har negativ 2, 20 plus 5, det är 15, 225. Så har vi roten ur. Eh, kanske. Ja, ah, ni blir förvirrad om jag gör så. Okej okay, då. Eh, jag, jag, gör, jag tar bort dem. Jag ser det bort. Vad gör vi om? Okej. Okay. Okay. Negativ 2. Negativ 10 plus 2 i kvadrat. Det kanske det är lättare att följa med. Addera med negativ 20 plus 5 i kvadrat. Så har vi ruten ur av negativ 8 i kvadrat plus negativ 15 i kvadrat. Det är lite svårare att följa den här gången. Så har vi ruten ur 64 Eh, 15 gånger 15 är 225. Jag har räknat den många gånger så det sitter i ringvärde eh, Vad blir det? 200, 289 eh, Jag tror jag vet vad den är men jag är inte säker så jag måste använda min räknare. 289 Jag tror det är 13, nej eh, 17 blir det. Så blir det 17. Eh, som ni ser, längdenheter. Där har Oskar längdenheter. Det är med av mig att inte skriva där. Det är också enheter.